Mordspaning är svårt. Det handlar om ett komplicerat pussel med information och fakta. Man måste vara noggrann, saklig och uthållig. Ensam löser man inga mord. Det är ett lagarbete. Men samtidigt så finns det bara en spaningsledare och det är du. Det är du som avgör hur dina resurser och den tid du har till ditt förfogande ska användas på bästa sätt. Ett mordfall ligger på ditt bord. Frys läget. Försök att se ett tänkt scenario framför dig. Lyssna på fakta, inte på värderingar. Lycka till! Skulle ni tro mig om jag sa att första gången jag spelade polis var på ett bibliotek? Det var på Kulturhuset i Stockholm där man med uppvisning av lånekort kunde låna ett datorspel. Man var tvungen att spela det där. Det var hela problemet med upplägget. Så att även om de hade spel som Magic Carpet, Caesar 3 och just då Polis, så var man tvungen att spela dem där. Inte sådär jättepoppis kanske, men man fick ett par hörlurar och spelen var väl då inte allt för chockerande för övriga besökare, får man väl då säga. Men just det här att man, att mina föräldrar kunde parkera mig där medan de höll på att göra någonting annat, det var jättepraktiskt. Och Polis och Caesar 3 är de två spel som jag definitivt vet att jag tycker om på grund av att jag spelade dem på just Kulturhuset. Sen så gick det också att låna hem spel från det lokala biblioteket, vilket av någon outgrundlig anledning för mig var Fridhemsplan. Och där hade ungdomsavdelningen bland annat Civilization 2, som jag introducerades på det viset. Och det intressanta är att det är ett spel jag har nog varit mer jag har nog uppskattat Civilization mer som vuxen, ärligt talat. Just då spelade jag det mest bara för att jag inte hade tillgång till Age of Empires. Och sen när jag fick Age of Empires så tog det flera år innan jag rörde Civilization 2 igen. Och framförallt innan jag började tycka om att spela Civilization. Men! Ni som har sett mina nostalgiska videos och videos på gamla spel på den här kanalen tidigare, ni vet att jag är en av de få på YouTube som har spelat igenom Polis 2. Och att spela Polis 1 har alltid legat liksom i... Det har alltid varit någonting jag velat göra. Det finns bara ett problem med det. Polis 1 har varit svårt att få att funka. Men den senaste virtuella lösningen jag har satt upp har hittills lyckats spela allting jag har lyckats kasta på den. Inklusive Polis. Vilket jag är bara så lättad över, därför att jag tycker att Vision Parks gamla spel som Backpacker, vänta, är Vision Park Backpacker? Ah, ja. Vi skippar den delen i alla fall. Men spel som Wannabe, Polis, Polis 2, det är en del av svensk spelhistoria. Jag tycker att folk ska kunna se när de spelen spelas och att de är nästintill bortglömda. Det tycker jag är jävligt tråkigt. Men ni är inte här för att höra mig snacka om 90-talets spelhistoria, som jag inte kan tillräckligt mycket om. Och ni är inte heller här för att lyssna på mina barndomsminnen. Ni är här för att ni vill se Polis. Och vi kommer börja med det röda fallet. Av jord är du kommen. När karta och verklighet inte längre stämmer överens,
då är man vilse. Och när man inte längre kan tyda spåren omkring en, då är det lätt att gripas av panik. Irrar man sig sen djupare och djupare in i skogen, så långt så att solstrålarna inte längre orkar tränga igenom, då når man till slut ett fullkomligt nattsvart mörker som man omöjligen kan ta sig ur. Det är 90-talet, stäm mig. Där. Vill ni nog ändå flytta ner här? God morgon. En manskropp har hittats ute på Järvafältet. Det verkar som den legat där ett tag. Identiteten är ännu inte fastställd, men Marcus Eström och Jens Karlberg är där ute och går igenom platsen efter mer information. Kroppen har transporterats till rättsmedicinska och Kerstin på tekniska närvarar vid obduktionen. Det ser ut att bli ett besvärligt fall. Vi önskar lycka till. Anmälan Torbjörn Bengström. Vi har alltså lyckats identifiera killen. Måndag 1998 påträffades en död man Järvafältet nära Akalla. Kroppen hittas av civilperson 0735. Anmälan inkom per telefon 0752. Första patrull på plats, bil 1440. Två personer involverade. En person kom lite efterhand. Och anmälan gjordes från en telefonkiosk vid Akalla tunnelbaneuppgång. Vi ska skapa lite uppgifter här. Och vi ska framförallt göra en slagning på offret. Se om vi känner honom. Och det får vår lediga polis Annika Dahl från inre span göra. Vi har en tekniker och en yttre span som just nu är på själva fyndplatsen då. Så får vi se vad vi hittar. Där. Polis 2 är ju då uppbyggt med att man skapar uppgift genom antingen en person, plats och föremål. Och då läggs de till i uppgiftskön. Undersökningen här är avslutad. Och när man får in uppgifter så kan det dyka upp fler uppgifter som man kan göra. Så undersökning fyndplatsen. Och här ser vi då att offret hade följande föremål på sig vid påträffandet. Nyckelknippa, cigaretter, 120 kronor. Kroppen låg under granris, blombukett bredvid kroppen, amulett i offrets högra hand. Två nyligen gjorda däckspår upptäcktes 12 meter nordöst. Då är rapporten klar. Då är jag klar. Föremålen här kan vi gå igenom nu. Så vi ser till att vi skapar en teknisk undersökning på amuletten. Och vi ser också till att spåra föremål. Vilket är
ett jobb för inre span. Så vi sätter inre span på det. Det tar en stund, men jag ordnar det. Och så kör vi teknisk undersökning. Inga problem, på jag ordnar det. Där. Samtidigt så kan vi också skapa uppgift på cigarettpaketet där vi vill ha en teknisk undersökning. Och det kan vi sätta Marcus Estram på. Samtidigt kan vi kolla obduktionen på Bergström här. Måndagen den 15 juni 1938, jada jada jada. Kroppen var i sådant skick att det kan fastställas att döden inträffat 38-42 timmar innan påträffandet. Kroppen visar tydliga spår av att blivit utsatt för temperaturväxlingar. Ett vitt djurhår har hittats på kroppen. Bedömningen av skadan är att offret har slagits bakifrån. Dödsorsak är de inre blödningarna. Utesluter olycka. Slagningen i registret visar att offret Torbjörn Bergström, som brakt som livet, bor på Drakenkullsgatan 14. Han är 28 år och i brottsregistret så står det att han är aktiv rejvare och medlem i Docklands. Om ni inte levde på 90-talet, att vara rejvare var i princip att vara gängkriminell. Det är den jämförelsen jag kan dra baserat på hur mycket det pratades om. Men tro mig, skulle en polis på 90-talet se att någon var aktiv rejvare, så skulle det vara yippie, nu blir det innehav eller någonting sånt. I alla fall, han är rejvarrangör, Club Experience, som ligger på Kungsvägen 88. Föräldrarna är båda avlidna, systern är Liselott Bergström. Och då Bergström och Torbjörn får också anses vara. Så Bergström Louise, vi gör en inre slagning på henne. Se vad vi kan få fram. Men nu har ju inte vi någon inre span led, utan vi har bara en tekniker. Jag tror inte, nej, vi kan inte placera en tekniker på det jobbet. Så jag tror istället att vi fortsätter med... Min tekniska undersökning är avslutad och jag finns här om det är något. Tack så mycket. Den tekniska undersökningen av cigarettpaketet, var det den? Nej, det var amuletten som hade kollat. Och de spårningen är avklarad. Jag finns här om det är något. De har också lyckats spåra amuletten, men ingenting viktigt framkom. Så vi då verkar det som jag är klar med det här. Vi kör en teknisk undersökning på nyckelknippan. Och så vill jag att ni spårar föremålet. Nu har vi fri alla lediga, så jag tror att vi börjar med en slag. Jag återkommer när det är klart. Bergström. Så den tekniska undersökningen av nyckelknippan. Eller så är det inte det. Så kan vi sätta... Kan du sluta tjafsa emot och bara göra som jag säger, okej? Okay? Så sätter vi båda våra tekniker på det. Och så har vi tillgängliga poliser där. Den tekniska undersökningen av cigarettpaketet har inte gett något större resultat. Cigarettmärket var Camel Lights och det var 11 cigaretter kvar i paketet. Så amuletten är vi klara med. Cigarettpaketet skulle vi behöva spåra, så vi lägger upp den uppgiften så att vi har den och kan tilldela poliser. Antagligen så kommer vi vilja ha kanske bara en tekniker och två innerspan under nästa dag. Vi kommer få välja sådant. Under tiden så har vi här en relationskarta. Slagning Liselott Bergström. Vi ska se om vi kan få in henne på förhör redan nu faktiskt. Jag vill ha in henne på förhör. Yttre span, du åker och tar itu med det. Tack. Det fixar jag. Du får spåra nyckelknippan eftersom du är klar. Och när ni ser här att det kommer inte vara klart förrän imorgon bitti. Så där har vi det. De andra uppgifterna kommer antagligen vara klara idag. Så den tekniska undersökningen av nyckelknippan och att kalla Liselott Bergström, det vill säga systern till den avlidna, till förhör. Vi kan ju läsa på lite vad vi har om henne. Vi har en betalningsanmärkning, krav från Telia på summan 1200. Hon är förskollärare. Hon är sambo med Leif Rådström. Då har världen berikats med ännu en teknisk undersökning. Varsågod.
Okej, så den tekniska undersökningen visar att två går till sju. Då ser ni på stan. Hej på dig. Ja. Offrets fingeravtryck påträffades på fyra av nycklarna, men då ingen kan annan. Ha till förhör. Vi kan köra när du vill. Ja, då tar vi ett förhör. Jag jobbar som förskollärare på en förskola som heter Tummeliten. Och jag har två barn, Emil och Sara. Sara är snart fem och Emil är två. Och sen så lever jag ihop med Leif sen två tillbaks. Vi bor ihop. Vi kan berätta om bror Torbjörn. Torbjörn var en jättefin kille. Han var alltid ärlig och rätt fram. Och, eftersom våra föräldrar dog när han bara var 11 år så har han fått bo hos familjen Freiman. Han var liksom barn i huset där. Och, ja, så var han tillsammans med Lisa. Lisa, Kalle, Nico och Torbjörn hade ju klubben tillsammans. Och jag träffade inte Torbjörn så mycket sista tiden. Det berodde väl på att han inte kom överens med Leif. Berätta om Freimans. Eivor och Torsten. Ja, jag kan inte nog tacka dem för vad de har gjort för Torbjörn. Jag har ju förstått att de inte alltid haft det så lätt med honom. Och tvärtom kan man väl tänka också. Men det fina var att se hur nära Torbjörn och Kalle kom varandra. De var som två bröder. Vi kan väl fråga... Berätta om Lisa Karlsson då. Jag vet inte om hon var så rätt för Torbjörn egentligen. Det är inte det att jag inte gillar henne eller så, men hon är väldigt stark. Mycket starkare än vad den milda ytan ger sken av. Och Torbjörn var precis tvärtom. Han var en oerhört känslig kille. Okej, vi kan väl fråga varför Torbjörn och Leif Rådström inte var överens. Kommer nog bli sista frågan. De kom ihop sig lite om några artiklar som Leif skrev. Som handlade om rave och Torbjörn blev väl rätt arg över det Leif skrev. Leif kan ibland vara lite burdus. Okej, förhöret är att anse som avslutat då Lisette Bergström lämnar huset. Det har varit en produktiv dag, får vi väl ändå säga. Vi har lyckats ha ett förhör med en nära... Vi har en inre span. Vi tar ytterligare en inre span. Okej, då kan vi försöka gå på det spår från början, va? Så tar vi Gösta, för han verkar inte vara själv. Min käre Watson, vad kan jag hjälpa dig med? Du kan hjälpa mig med mycket. Och så kan vi ta Tina Vold. Tack för förtroendet. Jag tror det här kan bli en avgörande dag för utredningen. Det tror jag också. Men vi kommer fortsätta ha jävligt tråkigt folk. Så vi tar djurhåren, ser om vi kan få någonting från dem. Jag vill spåra dem och jag vill ha en teknisk undersökning på dem. Det är i värsta fall bara för att avfärda det. Det ordnar jag. Bra! Och jaha, dig sätt... Okej. Jag vet, det låter kanske inte sådär jättekul att spåra djurhår, men kan du snälla göra det utan att vara uppkäftig? Herregud. Spårningen är avklarad. Det finns här om det är något. Ja, någonting kommer det definitivt vara. Amuletten är klar. Cigarettpaketet. Du kommer få den extremt otacksamma uppgiften att försöka spåra det. Ja, det kan jag ordna. Jag önskar dig lycka till. Jag gör verkligen det, därför att spåra föremål nyckelknippa. Vi vet att den Torbjörn Bergströms nycklarna går till hans lägenhet, tvättstuga vind, cykel och klubblokalen. Okej, okay. Så inte någonting stort där. Vi har inte gjort någon slagningar på personerna i hans närhet. Det kommer vi behöva göra.
Framförallt om han hade klubben med och också hans, också Freymans skulle jag vilja prata med. Och Lisa, det är många vi kommer vilja prata med här. Och allting kommer börja med slagningar. Så vi kommer att ta våra inre span på slagningar. Och jag hoppas på att vi ska kunna avsluta dagen med åtminstone ett förhör. Jag ska kolla vilka fler uppgifter vi har. Att, vi kan faktiskt lägga till uppgiften med slagning på... Jag tror vi lägger till Torsten och Kalle kan vi köra slagningar på inledningsvis. Jag fick intrycket av att Torsten och Kalle var de två viktigare personerna i sammanhanget. Vi kommer som sagt behöva prata med flickvännen också. Men jag tror att det kommer vara mindre viktigt i sammanhanget. Så... vi avvaktar helt enkelt tills det här är klart. Till skillnad från polis 2 så verkar det inte finnas någon möjlighet att spida på tiden. Så i värst... eller... nej, det fanns så att man kunde pausa den däremot, vilket är ärligt talat det är uppskattat. Då kan jag meddela att den tekniska undersökningen är avklarad. Tack så mycket. Vithund, troligtvis en äldre... yes, då var det klart. Yes, tack så mycket. Då, ha, då sätter jag er på en ny uppgift omedelbart. Jag vill ha en slagning på Kalle Freyman. Och jag tänker spåra i föremål djurhåll. Ja, vi fick inte reda på någonting mer än att de kommer från en vithund, en bulltärger eller en dog och Argentino. Rapporten är klar. Du får ett meddelande. Det tar jag hand om. Fortsätt med slagning Kalle, eller på Torsten Freyman. Så ska vi se här vad vi har med. Vi har ju blommorna. Nyckelknippan är klar. Där har vi ingenting kvar. Så det är sedlarna och jag vill ha en teknisk undersökning på sedlarna, ärligt talat. Visst, jag fakturerar dig som vanligt då. Mycket roligt. Lisa Karlsson har uppgett att det är det han märker han brukar röka. Rapporten är klar, du får ett meddelande. Okej, så Kalle Freyman. Jag vill ha ett förhör med honom. Jag repeterar. Kalla in Kalle Freyman på förhör pronto. Det var avslutat. Jag finns här om det är något. Strålande. Vi har nu utrymme för fler slagningar och då väljer vi Lisa Karlsson som vi gör en slagning på. Det är uppfattat. Och sen så ska vi se om vi kan... vi tar den sista Freyman också, Eivor. Visst, det är lugnt. Jag ska se om vi kan försöka få in... förhör med den andra också. Slagning Torsten Freyman. Nu läste vi inte riktigt hela. Inga anmärkningar i brottsregistret. Han är prästvigd i Uppsala stift. Far till offrets vän Kalle. Och tydligen också att betrakta som fosterfar åt offret. Så person Freyman Kalle vill... kallad till förhör. Han är aktiv rejvare. Utöver det så har vi inte så där mycket på honom. Så vi... vi pratar med den här killen i förhöret, se vad vi kan få fram. Jag bor tillsammans med min flickvän Hanna. Vi flyttade ihop för drygt ett år sedan när hon började plugga på universitetet. Vi har tillsammans med Torbjörn och Nico haft klubben Experience i snart 2 år. Han får berätta om Torbjörn Bergström. Torbjörn och jag har känt varandra ända sedan hans föräldrar dog i en bilolycka och han flyttade hem till oss. Han var som en bror för mig. Han har en syster också. Eller hade kanske det heter. Liselott. Vi kan väl kolla vart han befann sig på morddagen om inte annat bara för att kunna avskriva honom från utredningen. Jag var ute och körde runt med Nico.
Egentligen ville jag ha tag på Torbjörn, men han var inte hemma. Vi fick syn på Torbjörn på kaféet tillsammans med Lisa. Han lämnade henne och åkte iväg till kyrkan precis när vi kom. Jag tror inte att han såg oss. Lisa satt kvar på kaféet. Jag tror hon var rätt sur för någonting. Vi kan ju se... Vi kan väl fråga hur det, om han känner igen amuletten. Ja visst, det är Hannas. Har hon tappat den någonstans? Det här var intressant. Berätta om din flickvän. Hon pluggar precis som jag. Hon och min mamma kommer rätt bra överens. Jag tror att mamma gillar henne. Mest för att hon tror att Hanna tar hand om mig. Du vet, så att jag pluggar och sådär. Okej, Kalle Freiman lämnar polishuset. Han gick alltså mot kyrkan. Det var intressant. Jag vill ha in... Då kan jag meddela att rapporten är klar. Jag vill ha in Torsten på förhör omedelbart. Bra, bra. Jag sticker med en gång. Vi kommer få det gjort innan dagen är avslutad. Café Solsidan, där... Hej, vi kan faktiskt göra en undersökning där. Vi sätter någon på det faktiskt. Vi behöver tydligen en yttre span för det också. Men klubblokal, vi kan göra en undersökning på nästan allt här. Det är... Då går jag för dagen. Hej, hej. Okej, så uppenbarligen kommer inte vi bli klara med det idag. Men vad sägs om att vi kör förhöret med Torsten? Ja, så låter vi det vara så. Så släpper vi dig för... Vederbörande är nu kallad till förhör. Tack så mycket, Torsten Freiman. Snackar vi med? Ja, jag ser det som så att jag har 3 uppgifter i livet. Jag ska vara en god make och en god far. Men framförallt ska jag vara en god herde. Jag har en församling här och det är min uppgift att leda dess medlemmar rätt genom livet. Vi kan väl fråga vart... Vi kan väl låta honom berätta om Torbjörn. Ja, det var en säregen gosse. Han var ju som en son i huset. Både min hustru och jag tyckte mycket om honom. Men han ville prompt gå sina egna vägar. Om vi ville avråda honom från något så var det nästan som att uppmuntra honom. Vår egen son Kalle har aldrig varit så obstinat. Men säga vad man vill om Torbjörn, det var en fin gosse. Vi ställer frågan vart han befann sig. I kyrkan. Jag hade förberett gudstjänsten jag skulle hålla dagen därpå. Om jag inte missminner mig så lämnade jag kyrkan vid 17-18 tiden. Vi får se om han känner igen amuletten. Ja, som symbol känner jag igen den. Men jag tror inte jag har sett en sån på flera år. Vi frågade om han mötte Torbjörn i kyrkan. Jo, han dök upp just när jag skulle lämna kyrkan. Jag hade ju förberett allt inför morgondagen. Jag brukar göra så. Just när jag skulle låsa dörren så dök han upp. Han var upprörd av någon anledning och ville prata av sig. Det hade varit trevligt om vi hade vetat vad de pratade om, men...